What you need to do is be thankful for the life you got, you know what I'm saying? Stop looking at what you ain't got. Start being thankful for what you do got. Let's get to him, baby girl. Hey. Rihanna, let's get it. Hej, detta är då mitt lilla rum i huset som jag bor i. Och jag är lite ledsen för att när 06 år slutade så dog ju min fanclub. Och det gäller inte bra utan det som gäller jag har nu. Den här boken, Candide, och typ chips, och toffifip, och det är väl bra, men vad fan är min fanclub? Det är så här att när de fick välja rum så var Sanna lite okonventionell och hon valde att bo i, om man hör henne väsa, hon valde att bo i pannrummet. Vilket man kan tycka är lite speciellt, men Sanna känner väl att hon vill ha kontakt lite mer med den mörka sidan av Sanna. Den där sidan som inte alltid är glad. Så hon valde detta och ja, nu ska vi se hur hon, om man hör, ja, titta, oj. Ska vi gå in och titta, oj. Där är hon. Vad gör ni? Oj. Jag sitter och Sanna skapar. Nej, Ulrika. Ja, vad gör ni här? Sina farliga kläder. Ja, vad händer? Kom nu! Ja. Jag valde att bo här. Därför att jag kan så här. Jag har lite broccoli här har jag. Lite har jag här. Lite broccoli har jag där. Issa! Bra tanke bakom det här med skissa. Ja. Skissa då! Vad får man om man tar vinho och dess röda färg och blandar ihop detta och sätter det i människan? Jo, man får ju såklart Jonas Nemet. Vad har Jonas med rött? Jo, hans blodröda powerpoint där. Och vi alla vet att han älskar vino. Därför han kommer ifrån L'Italia. Italia, svedese, svedese. Han kommer därifrån. Jonas, där har vi honom. Ja, hej. Jag bara tränade lite innan maten. Det blir ju köttfärssås idag. Ja, visst är det gott. Jag lägger lite pulver på för att känna det där. Ja, och så har jag då min ordbok här till honom. Och vad kallas det nu ord varje dag? Så för idag så har jag lärt mig fat öl. Och så står det öl som tappas direkt från fat. Titta, där lärde jag mig någonting ut minsann. Hej, Pia här. När jag var i kyrkan i morse så fick jag låna här myssen av Jonas. Och det var fint. Och så fick jag en gurkbök. Det var fint det också. Nu ska vi göra konfliktanalys. Men ni får tillbaka den på tills ni tar studenten. Därför är det en massa ködö här omkring. Thank you.
Ja, här står jag med Finn Tompu. Finn var ju som sagt var besökt på det lyxigaste rummet i huset. Passar fin, det är flott, det är pengar, det är maffigt, det ska kännas. Var sitter han? Sitter Finn? Hej Finn. Jag bara frågar dig, vad är det för någon champagne du har här stående på ditt bord? Är du blond eller är du blond? Trevligt Finn. Men du, vad är det för något Toblerone? Kanske man får smaka lite på det? Gott med Toblerone. Alltid gott med Toblerone. Vet du vad? Det kan du ta reda på till nästa vecka. And this is where all the magic happens. The property that you order surrendered. All of those animals had x-rays, blood work, medical exams by a licensed veterinarian. This one had his stomach opened up because of... I mean, come on! I mean, whiskey's on these, man! Ugh! This is what was cut out. There's snow and there's no booze and there's whiskey's on these.